Mitt namn är Lassi. Vem är du? Egentligen. Fatima. Men vem är Fatima? Välkommen till landet ingenting. Växte upp i smutsen men vi tog oss hit. Startade på botten men vi tog oss hit. Lärde oss göra någonting av ingenting. Typ, hade jag fått beskriva albumet med ett ord så hade jag nog sagt läkning. Någonting jag gillar när jag berättar saker, mycket kodat. Det kan vara en liten mening som har alltså en hel berättelse bakom det. Bara typ halmmattan, när jag säger inte alla trender vänder när du möts av blodfläckar på halmmattan. Du vet att något är sönder. Bara det där har en hel story bakom. Inte alla trender vänder när du möts av blodfläckar på halmmattan. Du vet att något är sönder. Var det någon vi kände? Jag vet att jättemånga som har typ så när man kommer hem, man kollar brevlådan när man öppnar dörren. Lyssnar brevlådan, vad är det som händer? Är folk vakna? Är det musik? Vad är det som händer? Är folk hemma? Sover folk? Vilken energi ska jag gå in med när jag går med hemma? Typ, alltså, det är bara sånt litet ord, men det är så mycket mer bakom det. Inte bara jag vet det du med. Som sett någon som bara Gud vet. Maskrosbarn, livet går upp ner som ett havraja. Ja, jag definierar mig som ett maskrosbarn. Och like, hela min grej, typ det här albumet, det är inte bara för mig själv, utan det är lika mycket mitt typ som det är deras på något sätt. Oavsett vad man har gått igenom, det finns vissa, alltså alla känner just samma känsla. Och det är ångest eller vad det nu än är. Alla kan relatera. Det är allt från ett barn som uppväxt i ett hem med missbruk, psykisk ohälsa, alltså misshandel. Bara uppväxt i ett destruktivt hushåll och den unge som har fått klara sig själv basically. Utan vuxna i livet och inte haft en vuxen i sitt liv som leder en och Som man kan se upp till. Jag såg knark jättetidigt i min ålder och jag visste vad det var också. Första gången jag såg någon rulla, jag minns, jag tror jag var 5 kanske. Jag minns det verkligen. Jag minns, alltså det var ett vardagsrum. Det var ett vitt vardagsrum i en grå soffa, ett glasbord. Alltså jag minns verkligen. Så fort jag kände lukten, jag kopplade alltid till den arabiska cigaretten. Jag sa alltid så här: mamma, nu luktar den arabiska ciggen igen. Välkommen till port 43. Så jag kom tillbaka från Tunisien. Då var jag 14 och då flyttade jag hit till Farsta, men det var inte här. Ja. Jag bodde här högst upp. Där det är mörkt nu. Här på den här sidan. När jag var 9 så flyttade jag till Tunisien. Eller det var inte meningen att jag skulle flytta dit. Utan omständigheterna som jag hade där hemma. Morsan mådde inte så bra. Så vi skulle åka bort till Tunisien på semester med min pappa i 2 veckor. Men det slutade upp där. Vi var där i 5 år. Ingen kunde svenska förutom jag och min syster. Jag kunde inte enda ord på arabiska. Ingenting. Så man fick lära sig allt från början. Och den enda jag kunde prata med svenska, det var min syster. Hela tiden på albumet, de har bara gett mig ett namn. Och det kommer från en händelse när jag var 11. När jag var i Tunisien. Jag hade en tendens som att jag låste in mig i toaletten och typ kollade mig själv i spegeln. Det var någon gång jag gjorde det och så stod jag där i typ 20 minuter. Och det var som att det var jag som pratade med mig själv. Inte det här skalet, utan det finns någon som är mer än bara Fatima. Typ så här, jag kunde kolla på mig själv och bara säga, ja, du heter Fatima. Men vem är egentligen Fatima? De har bara gett det här namnet. Ibland kunde det vara som att allting var bara bortkopplat och det var bara jag. Jag såg mig i spegeln och jag tänkte att du bara föds till någon. Antingen god eller en sån som förstör för folk. Se upp för Shaitan, vet att han söker sånt i dig som behöver något. Svaghet är han dör för dem, simma långt ifrån honom. Alltså albumet skulle egentligen komma ut 2020. Så drog väl tiden ut sig, sen kom 2021, sen gick jag in i en så här grov depressionssvacka. Så här, walla, jag kunde gråta varje dag, i dag in, dag ut, hela tiden. Det var bara någon röst i mig, någon kritiker som bara sa, allt gör bajs. Så jag kunde inte skriva något, jag kom till studion, jag skrev radera. Och det var bara allt var bara ångest. Jag tänkte så här, okej, jag behöver hjälp. Det visste sig ADHD, dyslexi och Asperger. Jag i den familjen, jag blev den lugna. Alla runt om mig var lite mer högljuddare, lite mer så här, skulle vara i centrum, lite mer, inte problematiska, men de var bara mer kaosigare. Sen i diagnosen, då var det som att så här, bita för på plats och fattade jag vissa saker. Typ så här, om jag har bokat in någonting, vi säger om jag har bokat in en session med Nils imorgon klockan 12. Och Nils ringer mig klockan 11 och säger, det blir ingen. Hela min dag är förstörd. Jag hatar alla i hela världen. Alltså jag kan dra åt alla och dra åt helvete. Alltså jag vill inte prata med någon. Alltså det är så här, min dag är förstörd. Eller inte bara min dag, mitt liv är förstört. Och sen var jag när jag gjorde min utredning och allting. Sen när jag började få medicin så, alltså vet du mycket som la sig i mitt huvud? Oh my god. Efter 2 veckor efter jag hade tagit antidepp, jag kom hit, jag tror jag skrev balans då. Året var 2002. Kevin han var kort och snäll och gick på tå.
Vi var oskildbara, han var min första bästis. Kommer alltid vara så. Kommer alltid vara min fucking bästa vän. Min första bästa vän gick bort när jag var 6. Det var första gången jag förlorade en människa som död allmänt. Och så var det så här min bästa vän. Som jag var med dag in, dag ut. Dagen innan de skulle åka så var hans mamma. Eller så tjatade Kevin på hans mamma. Kan få Tima fylla med? Och hans mamma var så här, yeah, ja, hon kan fylla med. Skitroligt. Och då typ började min tvillingssyster gråta för hon ville också åka. Så sa hans mamma bara, nästa vinter åker vi alla, hela familjen, din familj allihopa. Och jag bara, ja. Och så bara åker de dit så bara tsunami, så bara dör de. Det gick igenom känslan och bara, tänk om jag hade fyllt med och tänk om nej, tänk om Jasmin inte hade blivit ledsen. Men det var också som liten, det var så här, what the fuck. Uff, alltså, jag minns bara så här, jag hade en vän Kevin och sen när han gick bort. Jag var ganska mycket för mig själv. Jag gillade att ha typ en vän, en människa att leka med. Jag minns, jag var ganska tyst tror jag. Ja. Jag gick här från 6 år till jag skulle börja 3, det var då jag flyttade till Tunisien. Låten är till honom, men sen också på något sätt till mina andra vänner som har dött på vägen också som jag har känt. Min bästa kompis Aisha kommer en dag, hon kommer till skolan. Läraren säger, du ser lite sjuk ut, du borde gå hem. Hon går hem. Går 3 dagar, det kommer in en tjej i skolan, hon bara gråter och bara, Aisha har dött. Och jag bara, what the fuck? Alltså jag bara, vad snackar om? Alltså hon bara gråter, Aisha har dött. Hon hade vattkoppor och så bara åkte hon till sjukhuset och de gav henne fel spruta som blev hjärndöd. Alltså jag minns bara, jag bröt ihop och jag bara, wow, alltså det var verkligen, what? Säg walla, en till vän också. Det var då jag började komma tillbaka, så här, Kevin också. Jag fick någon slags så här, shit, jag ska inte bli bästa vän med någon. Jag fick någon så här, blir du min bästa vän så dör du typ. Sen gick det några år, jag skaffade en till vän, han gick bort i ett gängkrig och det var så jag och han var så här. Mitt namn är Fatima, jag gillar rappa, jag gillar skriva. Jag är från södra, Stockholm sida. Toucha Tunisien, 3-7, sen jag tillbaks på gröna linan. Sen så kom jag tillbaka till Sverige när jag var 14 och jag fick ett intresse för kläder. Så jag tycker kläder och musik går hand i hand. För jag har alltid varit så här, den pojkflickan som jag var liten, jag hade alltid killkläder. Alltså jag hade kort hår, killkläder. Så när jag var med min tvillingssyster, hennes kompisar var så här, vad heter din lillebror? Och jag sa, jag är inte tvillingssyster. Det var så här, första gången jag hade tjejkläder på mig, min mamma fick en chock. Jag hade varit och lekt med några vänner så hade vi vattenkrig och så hade mina kläder blivit blöta så jag var tvungen att låna från dem. Och då hade jag på mig klänning och min mamma var what? Typ. Det var jag, Iskas och Jirel och en killkompis Brian. Så startade vi upp Nobody. Så började vi med ett klädmärke som heter Nobody. I alla fall, jag kom igång med kläder och allt det här. Så jag började lära känna folk i stan. Kreativa människor, folk som gör musik. Lärde känna alla på RMH. Så jag började bara tugga i studios. Sen började jag tugga i Nils studio. Det var inte, alltså ingenting bara säga jag ska göra musik. Inget sånt. Nils var verkligen den första personen, vuxna människan som jag kände att jag kunde prata med. Oavsett vad det än var, om det var familjeproblem eller vad det nu var. Han var den första människan jag började berätta saker till. Dela med mig om vad jag går igenom i livet och sådana grejer. Det kändes inte som en självklarhet att det var så här musik hon behövde göra. Utan det var som hon hade ett behov av att uttrycka sig genom konst och... Det var väl typ så våra samtal började. Jag hade en grej, jag brukade skriva dikter bara för mig själv. Alltså i min ensamhet, bara för att när jag skrev av mig så skrev jag bara dikter ibland. Visade inte dem för någon. Sen var det bara en dag, sitta hemma. Michel Dida ringer mig. Och bara, hej vad gör du? Kan du komma till studion? Jag trodde det skulle vara typ så att han behövde hjälp med en så här klädgrej eller någonting. Så jag kommer dit. Och så spelar han upp 20 lax och bara, jag vill att du lägger en vers. Och jag bara, va? Ingen hade hört mig spotta. Så jag bara går in på toa, jag bara sköljer mitt ansikte, sköljer mig själv i spegeln. Jag bara, Fatima, gör det bara. Så jag går upp dit, så jag bara, vi kör. Och Nils bara, va? Och jag bara, vi kör. 20 lax i mina jeans. So fresh, so clean. Ny Air Force One. Ice cream. Foxy. Nobody mean to. Så intresset för musik har jag haft sedan jag var liten. Men sen, jag minns typ en specifik hiphop-låt. Jag minns Glassigt med Mange Schmidt. Sen kom det 2004. Jag minns första gången jag hörde den på radio i köket i Farsta. Och jag var bara såhär, oh my god, vad är det här? Varje gång det gick på radio, alltså jag var verkligen, hej. Jag skulle lära mig den från början till slut. Jag kan den från början till slut. Alltså jag älskar den. Om jag fick beskriva min musik, ibland tycker jag att jag låter animerad på något sätt. Hon kommer med minnesbilder som är väldigt starka. Hon målar dem typ väldigt engagerande. Det här hände och den här var där. Och hon minns allt typ så helt fotografiskt. Det är som att hon kan berätta en sån filmscen liksom. Hon minns barnprogram väldigt mycket, typ, så hon flydde in i det väldigt mycket också som ett sätt att trygga sig själv. Ibland kan jag känna att hon är så här, 6 år gammal och ibland kan jag känna att hon har levt typ 7 liv innan vi ens fick träffa henne. Typ. Det är så, hon har verkligen två
polar opposites i sin personlighet. Spänner jag mig galen? Varför ger ni tips om ni har fucking svaren? Kefbor, om min styra den är fucking taglen. Lina jag lade sig på bitet, bäckan fucking tag. Du är fett bra för att vara tjej. Vadå fett bra för att vara tjej? Det handlar om, det här är inte någon kukmätartävling. Det här är vi ska spotta på en mic. Det är basically en mic och en röst som spottar. That's it, ingenting annat. Och det är så här, varför ska de jämföra för att jag är tjej och någon annan kille? Det är så här, what are you talking about? Jag vet inte, det är någon grej med att folk har någon grej med att det är en tjej som rappar. Det är någonting som kliar i dem. Alltså det finns tusentals tjejer där ute som sitter på sjuk talang. Som sitter hemma som bara inte vågar på grund av hela den här mansdominerad skiten som alltså är i hiphopbranschen. Vissa vågar inte. De vågar inte ta för sig när du kommer till en studio. Like jag har sett mina egna, jag har varit med om det. När man kommer in till en studio. Vi säger som ensam tjej och det är bara grabbar där. De ska styra hela båten. De har redan bestämt sig vad du vill göra. Om du är en tjej som vill rappa, okej, du ska göra den här Cardi B-grejen eller Nicki Minaj-grejen. Det är så, de har redan bestämt sig. Det är så, du får inte andrum för att berätta vad du vill eller vem du är eller vad du vill göra. Utan nej, du är en tjej om du vill rappa, okej, du ska ha attityd och vara sexy. Typ. That's it. Jag vill se min mamma le. Jag vill se hon börja be. Andra droger, skit i det. Bara le. Vi ska upp och inte ner. Baba, du är också med. Bråk, lämna oss fred. Jag ber. Ett steg, två steg, allt vänder. Jag sitter inte och gör det här själv. Typ, vissa låter är inspirerade av mina vänner. Jag hämtar inspiration från mina vänner och att vi tuggar, hänger. Och allting skapas ju när vi är med varandra. Och det känns lika bra att ha alla inkluderade också i det. Vi kompletterar varandra på helt olika sätt. Alla har sin egna grej och så alla kompletterar varandra. Oh, det återkommer en skrik som kommer. Det var mer typ så här. Lite som en trademark som man lägger lite i albumet. Albumet heter ju De har bara gett mig ett namn. Och hon skriker ut mitt namn. Och i början på plattan så försöker ju väcka mig. Det har bara med att någonting, jag är här och det är något som ropar på mig. Som försöker få bort mig från någonting dåligt. Alltså jag har fått muta sönder henne. Ja, det har inte varit så enkelt att få in henne. Hon är liksom 13-åring och lite, jag vill inte. Alltså bara. Hej Jasmina. Att tänka på dig kan få mig grina. Sen vi kom till världen vart Jasmina och Fatima. Tvillingssystrar men tjock och lika. Sista spåret på albumet. Det är en låt till min kära tvillingssyster. Jag och Nix bestämde oss länge sedan att vi skulle avsluta albumet med en låt till henne. Bara beskriva min kärlek jag har till henne och bara beskriva vissa känslor. Typ. Det liv de har levt som tvillingssystrar och så här, helt egna upplevelser av samma öde. Är väldigt unikt, för när man lär känna dem så fattar man att de är två helt olika personer. Upplevt saker väldigt annorlunda. Men de har upplevt samma sak annorlunda liksom. Att göra typ en kärleksförklaring. Det finns så mycket att säga. Samtidigt behövs nästan inget säga för att de har sån telepatisk så här, förståelse för varandra liksom. Alltså hon har alltid, sen långt bak jag kan minnas, alltid tyckt om att sjunga dag in och dag ut, så att hon skrev ner lyrics och sjöng. Och när jag har spelat upp vissa låtar för vissa människor, typ så här, sitter och lyssnar på låten, hon kan börja gråta och sånt. Ge mig det du känner, jag vill också känna det nu. Det känns som att jag har gått förbi de där känslorna nu. Det är så här, inte att jag är över det. Ja, jag vill också kunna trycka ut mig tårar och sådär. När jag spelade in En dröm om min mamma, när jag satt där och spelade in så i micken där inne, så kom jag ut och bara alla som här sitter och gråter och jag bara. Så ibland känns det bara lite såhär, har jag tappat någonting? Är det något jag borde känna som jag inte känner? Vandrat genom mycket svårt att fatta. Hjärtat brinner upp som en fackla. Vill höra dig skratta. Drömde en dröm om min mamma. Alltså hon har inte hört hela plattan. Jag skickade En dröm om min mamma till henne. Den tycker hon om jättemycket. Hon älskar den. Jag vet att min mamma har inte så stor uppfattning av musik och hiphop och sånt. Alltså mina föräldrar har lite varit mer som kompisar än mer föräldrar. Typ min pappa, han har varit en pappa med mer som typ en cool farbror som han har haft. Typ, jag har aldrig haft någon så här agg mot dem. Det har väl varit kommit och gått i mina tonår. Typ så här, och man kommer ju till en punkt där det är så här, man orkar inte ta det själv. Man har tagit så mycket som man var liten. Så att man kommer till någon punkt där man vänder sig och skiljer. Men sen också, innerst inne så har jag bara haft kärlek för dem. Jag vet att mina föräldrar gjorde sitt bästa. Har jag blivit knäpp, har jag blivit sjuk. Sjunkande skepp inom bordkass i grus. Lätt att bränna läpp när man tänker sig ut. Men rosset hjälper bäst när allt känns akut. Om någon undrar vem jag är, gå in och lyssna på dem har bara gett mig. Alltså jag ser den som en sån. Folk som inte fattade mig då kommer att fatta mig nu. Hitta till balansen, sen förstöra den igen. Har en karta på mig, lyckas ändå aldrig hitta hem. Böja fast i gamla vanor, låt mig poppa den igen. Thank you.